Enligt Donald Tusk, som har varit premiärminister i Polen två gånger, minst två gånger, eller under flera år i alla fall, och var president i det europeiska rådet under 2014-2019. Det här är det viktigaste valet sedan 1989 och kommunismens fall. Det måste jag säga har jag hört förut. Det verkar som om det är rätt många val i centrala Östeuropa som är det viktigaste sedan 1989. Men det är möjligt att den här beskrivningen faktiskt gäller den här gången. Det här är en viktig val. Det är viktigt för Polen själv förstås. Polen har upplevt väldigt stark ekonomisk tillväxt under de senaste åren. Det har blivit mycket rikare som land. Men det är också en djupt polariserad samhälle och det har uppstått intensiv konflikt om vissa frågor som rättssystemet och abort bland andra. Det är viktigt för kriget i Ukraina. Polen har varit en av Ukrainas absolut starkaste stödjande länder i Europa. Men bara nyligen har ett bråk uppstått mellan Ukraina och vissa centraleuropeiska länder, inklusive Polen, om jordbruksprodukter. Och den polska premiärministern sa nyligen att inga fler vapen skickas från Polen till Ukraina. Det är också viktigt för Europa i allmänhet. Polen under sin sittande regering, som har varit i makten i 8 år nu, har varit ett stundtals besvärligt medlemsstat i EU med upprepade konflikter mellan landet och de EUs institutionerna. Men Polen är ett allt viktigare land också, som bland annat investerar stora summor i sin försvarsmakt. Och det är en viktig spelare. Det innebär en viktig spelare i den europeiska unionen. De här är några av frågorna som vi kommer att diskutera idag. Med tre väldigt informerade och kunniga talare. Och jag ska säga några ord om dem nu. Katarzyna Jezierska är docent i statsvetenskap vid Högskolan Väst i Trollhättan. Hennes forskning är ganska bred. Hon har varit intresserad av politisk teori i många år. Men just nyligen har hon fokuserat mer på tankesmedjor i olika länder. Och hon samarbetar med kollega till mig i olika forskningsprojekt. Maciej Zaremba är författare och journalist som är bosatt i Stockholm. Han har skrivit rätt mycket, ofta i det lite längre format, för olika publikationer, framför allt Dagens Nyheter. Jag själv uppskattade rätt mycket Maciejs artiklar i Dagens Nyheter snart efter jag hade själv flyttat till Sverige för några år sedan. Men han, även om han skrev om Sverige då har han bevarat en väldigt stark intresse i andra länder också, inklusive landet där han kommer ursprungligen från, Polen. Den tredje talaren, som kommer när som helst, är Stefan Ingvarsson. Han är min kollega på Utrikespolitiska institutet och han är en knuten till Centrum för Östeuropastudier. Han har en bakgrund inom förlag, kulturjournalistik och litterär översättning. Han var kulturråd vid Sveriges ambassad i Moskva i några år. Och han följer polska media och är intresserad av särskilt utrikespolitiska frågor. Men innan vi går fram till våra talare känns det som om jag måste kapitulera till mina egna impulser lite grann. För jag är inte bara chef på Europaprogrammet på
Utrikespolitiska institutet. Jag är också docent i statsvetenskap på Södertörns högskola. Min grej, mitt område, är jämförande politik, vilket betyder val, politiska partier, partisystem. Och jag tror att det skulle främja vårt kommande samtal om vi hade lite koll på det politiska ramverket i Polen. Vad är det som gäller? Vilka spelregler gäller? Så även om jag kan inte påstå att jag är någon superexpert på polsk politik, jag tycker att ni ska få en mini-föreläsning om det politiska systemet i Polen. Väldigt kort, väldigt kort. Första saken jag ska säga är att Polen är en republik. Det har en president, förstås, som en republik brukar ha. Men Polen är också ett parlamentariskt system. Det innebär att även om presidenten är viktigare i makten som befinner sig i parlamentet. Det är därför att just parlamentsvalet är så viktigt. Så även om presidenten har vissa befogenheter, inte obetydande befogenheter, då är det parlamentarism som gäller mer eller mindre som Sverige. Valsystemet kan också jämföras med det svenska valsystemet. Men det finns några skillnader. Spärren till exempel är lite högre för enskilda partier, 5% gentemot 4% i Sverige. Men det finns rätt många polska partier och de samlar sig i bredare allianser. Och för en allians att komma över tröskeln och komma in i det polska parlamentet behöver den här alliansen 8%. Så det är en betydande nivå, en tröskel som en allians måste komma över. Sen vill jag säga någonting om partisystemet. Vilka partier är det som vi pratar om som deltar i det här valet? Eller allianser som de är i samtliga fall i nuläget. Statsvetare ofta pratar om någonting som heter partirymden. Som är ett påtänkt rymd där man kan placera de olika partierna i relation till varandra. Så vi kan få någon slags bild av hur nära de står varandra eller hur långt borta de står från varandra. Och därmed hur sannolikt samarbete mellan vissa är eller inte är. Det vanligaste sättet att kartlägga partirymden är att hänvisa till två dimensioner. Den vänster-höger dimensionen som vi alla känner igen. Men också en annan dimension som jag kallar här progressiv mot konservativ. Och det skapar en tudimensionell rymd som man kan placera partierna i från data som genereras genom expertundersökningar. Och här är det polska partisystemet som det var 2019. Vi ser det stora partiet här, lag och rättvisa. Ett konservativt parti. Ibland kallas det nationalistisk och populistisk. Det står en bit till höger och väldigt långt upp på den konservativa skalan. Man ser här att partiet vann 43,6% i valet 2019. Och det räckte på grund av den oproportionella valsystemet eller den mindre proportionella valsystemet att vara tillräckligt för en majoritetsregering bestående bara av lag och rättvisa i princip. Det största oppositionspartiet Medborgarkoalitionen som Donald Tusk leder. Det fick lite över en fjärdedel av rösterna här. Sen har vi ett agrarparti, Polska Bondepartiet som ingick i något som heter det Polska Koalitionen. Sen har vi en vänsterallians och en högerradikal allians som heter Konfederationen. Det var för 4 år sedan. Jag avslutar med en snabb bild om opinionen nu. Enligt Politico Poll of Polls som sammanfattar befintliga opinionsmätningarna så ser vi
att lag och rättvisa får lite, verkar ha lite lägre stöd än de hade för 4 år sedan, ner till 37%. Konfederationen, den där höga radikala alliansen, det har fått upp till 10%. De kanske ser ut som naturliga koalitionspartners, men konfederationen insisterar att de går ihop med inget annat parti. Vi får se om de får chansen att prova den här ställningstagande. Tusks allians, medborgarkoalitionen, ligger kring 30%. Och sen finns det 2 andra oppositionspartier som ungefär skulle kunna hamna med medborgarkoalitionen uppemot 45% enligt de nuvarande opinionsmätningarna. Men som vi vet är opinionsmätningarna inte alltid rätt. Så vi får se vad kommer att hända. Det räcker för min del. Så jag vill lämna över ordet till vår första talare, Katarzyna. Varsågod. Ska vi se. Så. Tack så mycket, Nick. Jättekul att vara här och att så många är här. Fantastiskt. Mitt perspektiv på det polska valet kommer handla om polarisering. Och jag ska göra det i 3 steg. Först ska jag kort definiera vad polarisering betyder och dess relation till demokrati, väldigt kort. Sen ska jag försöka visa hur polariseringen ser ut i Polen. Och sen koppla det till det aktuella valet och blicka lite framåt också. Så både valkampanjen nu och sen eventuellt vad som kan hända efter valet. Jag ska inte spå vem som vinner, det gör inga statsvetare med rätta. Så först, vad är polarisering? Det är ett väldigt populärt forskningsområde bland statsvetare. Det finns olika sätt att närma sig fenomenet, men det man brukar titta på är 2 aspekter. För det första en ideologisk distans mellan olika positioner och sen en affektiv dimension, vilket betyder hur mycket man ogillar de andra. Så det är en kombination av dessa eller en av de aspekterna som man oftast brukar titta på när man pratar om polarisering. Och det finns en samstämmig åsikt bland de som forskar om det här att en viss grad av polarisering är nödvändig för demokratier. Vi måste kunna skilja på olika positioner som partier intar och kunna identifiera oss med olika partier. Annars fungerar inte demokratier. Så det behövs, alltså polarisering behövs i demokratier. Problemet uppstår när det går för långt. När den här uppdelningen, splittringen, går för långt. Och då brukar forskarna prata om toxic, alltså giftig polarisering. Eller pernicious, vad blir det då? Skadlig för demokratin då. Och hur ser man det? Hur ser man att polariseringen har kommit över den här farliga tröskeln? Och där pratar vi om att problemet uppstår när den politiska uppdelningen börjar sippra ner till andra relationer. Så när andra relationer mellan människor är färgade av den politiska uppdelningen och det är samma uppdelningen som påverkar deras relationer. Så det finns en uppdelning och den är väldigt negativ. Så det är en skiljelinje då som alla andra skiljelinjer smälter samman i den dominerande skiljelinjen. Så det blir en uppdelning mellan oss och dem. Och den andra gruppen brukar målas upp i väldigt negativa termer. Ofta som onda, som fiender och tilliten försvinner. Och det brukar forskarna prata om att det formas ömsesidigt uteslutande sociala identiteter. Alltså att vi identifierar oss med den egna gruppen medan vi skiljer oss väldigt mycket och markerar hela tiden hur vi skiljer oss från den andra gruppen. Och det blir ju väldigt problematiskt. I extrema fall kan det även vara så att de fysiskt delar på sig. Man väljer att bo i ett område där folk som är som en själv bor och så vidare. Så problemen för demokratin är ganska uppenbara. Den sociala sammanhållningen försvinner. Polariseringen, man pratar också om att det blir som en spiral, det är smittsamt. När den börjar ta plats så är den väldigt svår att stoppa. För att det är en relation, alltså hur vi pratar om de andra speglar sen hur de reagerar med att prata om oss på det sättet. Det blir en spiral, det blir svårt att stoppa det. Och dessutom, ett annat problem för demokratin är att väljarna
när den uppdelningen är så stark så är väljarna mindre benägna att ställa sina egna politiker till svars. Så även om de ser att de är korrupta, att de gör fel saker, så ställer de inte dem till svars. För att de är våra egna, de måste vi försvara. Och det är såklart väldigt problematiskt ur en demokratisynpunkt. Så man brukar prata om att den toxiska polariseringen går hand i hand med avdemokratisering. Alltså demokratin försämras helt enkelt. Så hur ser det ut i Polen då? Det finns ingen tvekan om att Polen är ett väldigt eller starkt och toxiskt polariserat land. Det finns olika sätt att mäta det på, men man brukar prata om att Polen är bland de mest polariserade länder i Europa säkert och bland de mest polariserade länder i världen. Så även om man definitivt kan säga att man kan spåra polariseringen i Polen även innan lag och rättvisa tog över makten 2015, så är det utan tvekan också så att det är just efter 2015 som man nådde den toxiska nivån. Det gick väldigt snabbt och starkt uppåt och sen förblev det på den toxiska nivån. Så idag kan man säga att polariseringen genomsyrar alla samhällsnivåer. Och för att visa det här så kommer jag skilja på fyra nivåer. Jag kommer prata om partipolitik lite kort, media, civilsamhället och sen vanliga medborgare. Så fyra nivåer. Först, partipolitiken. Där ser vi väldigt tydligt det hatiska språket som man använder sig av. Och det används både av regeringspartiet och av oppositionspartierna. Ofta vänder sig politikerna medvetet till känslor som ska... De myntar slagkraftiga och påhittiga neologismer som ska avhumanisera den andra, de som är på den andra sidan. Och de hetsar öppet mot olika folkgrupper. Och det ser alla som analyserar det politiska språket i Polen sedan 2015. Medielandskapet, det pratas väldigt mycket om det i Polen också, att det är extremt uppdelat. Lag och rättvisa tog snabbt över kontrollen över statliga public service-media efter att de tog över makten. Och de skruvade väldigt medvetet upp retoriken i de medierna. De privat ägda kanalerna, de har vridit sig åt andra hållet. Formellt sett för att balansera upp. Det är den där spiralen som jag pratat om. Det blir så. Det är så det tenderar att bli. Och ledarna för de största partierna, Lag och rättvisa och medborgarplattformen, de brukar aldrig besöka de andra medierna. De går bara till sina egna och pratar där till sina egna, till de som är som dem, till oss, inte till de andra. Så det är väldigt problematiskt. Och på de senaste åren som Nick sa, så har jag forskat om civilsamhället i Polen och särskilt tankesmedjor. Och ett av de temana som vi har tittat på är polarisering. Vi har även tittat kort på avpolarisering, alltså vad kan man göra då? Olika försök att dämpa eller vända den polariserande trenden. Och jag ska försöka återkomma till det på slutet för att det inte var alldeles för dyster. Så civilsamhället, alltså olika frivilliga organisationer. Vad händer där? Det vi ser att det även där är en väldigt tydlig uppdelning i två block. De som är för och de som är emot de som sitter vid makten just nu. Det är ju väldigt, väldigt uppenbart. Och ibland är det förvånansvärt att det är organisationer som till synes inte har någonting med partipolitiken att göra. Alltså välgörenhetsorganisationer, hjälporganisationer för människor med olika funktionsvariationer. De kommer också ta ställning var de står i den här uppdelningen. Så det är den där nedsipprande som jag pratar om. Att det tar över andra relationer som inte brukar ha någonting med partipolitiken att göra. Så det vi ser att organisationer på båda sidorna har förändrat sitt sätt att agera, både i diskursen, alltså hur de pratar om de andra, och interaktionsmönster, alltså vilka de relaterar till, vilka de bygger relationer med. Sen när vi går ner till den fjärde nivån, medborgarna, så vill jag här ta hjälp av en ny bok som kom ut av två polska samhällsvetare, Przemysław Sadura och Sławomir Sierakowski. Och de har under flera år tittat på relationer mellan polackerna, deras förhållningssätt till politiken och till varandra. De visar där i sin, bland annat i den boken, hur starkt polariseringen påverkar relationerna mellan vanliga medborgare. Så för det första, som jag sa från början där, att det vi forskarna observerar generellt, det ser vi även i Polen, att uppdelningen mellan oss och dem är så pass stark
att väljarna ganska snabbt och enkelt förlåter sina egna, de som är på deras sida, olika korruptionsbeteenden. Så lag- och rättvisas väljare, de som har suttit vid makten nu i 8 år, det är inte så att deras väljare inte ser att det är en massa skandaler. Men de förlåts därför att man anser att men de andra är också korrupta. Då är det lika bra att det här kommer oss till gagn. Så det är den negativa, odemokratiska hållningen som göds av polarisering. Alltså. Och det visar sig att de flesta, inklusive lag- och rättvisas väljare, är ganska medvetna om att media är polariserade. Att de ger en väldigt snedvriden bild av verkligheten. Så de erkänner öppet att men ja, vi vet att det här är propagandakanaler. Men de andra gör också det. Så det är inte så att deras väljare eller lag- och rättvisas väljare inte ser detta. Men däremot så är ju den mekanismen sådan att de förlåter det här och kan leva med det. Man kan inte säga att väljarna är några naiva offer för propagandan. Det är en alldeles för enkel bild. Men trots detta så påverkas ju väldigt tydligt medborgarna från alla håll. För alla politiska färger av den antagonistiska politiska och mediediskursen. Och ett tydligt tecken som är väldigt oroande är att den deklarerade acceptansen för diskursivt och fysiskt våld har ökat. Så man har ju tittat över tid. Och det är väldigt tydligt att nu är ju acceptansen för våld större. Den är helt enkelt större än den har varit. Och vi vet från annan forskning att det finns samband mellan hatiskt politiskt språk och våld i samhället. Så det här är ju väldigt oroande. Och i Polen riktas föraktet inte bara mot det andra blocket och dess ledare, inte bara Kaczyński och Tusk som målas upp som de onda, men även mot de som symboliskt associeras med blocken. Så till exempel sexuella och etniska minoriteter eller religiösa äldre, beroende från vilket håll man tittar. Och det är också tydligt att polackerna pratar om den politiska konflikten i moraliska termer. Och återigen, det är något som man har tittat på inom politisk teori bland annat, att när det blir en kamp mellan det onda och det goda så blir det en antagonism. Det blir väldigt, väldigt svårt att prata med varandra när det handlar om gott och ont och inte bara olika politiska åsikter. Det som är kanske förvånande för vissa är faktiskt oppositionens väljare som uppvisar mer negativa åsikter och känslor mot lag- och rättvisas väljare än tvärtom. Så lag- och rättvisas väljare brukar målas upp som de mest aggressiva och de mest hatiska. Så är det faktiskt inte, i alla fall inte i de undersökningar som Sadora och Kierakowski har gjort. Så man kan konstatera att den politiska splittringen påverkar familjerelationer, vänskapsrelationer, även konsumentbeteenden. Så till exempel att tanka eller inte tanka på den statliga bensinåterförsäljaren Orlen, det är en manifestation av var man står politiskt. Vilket är kanske lite svårt att tänka sig i Sverige, men så är det. Så vad betyder det här då för polariseringen eller för valkampanjen? Hur ser vi det nu? Så för det första, trots att som Nick visade, finns det fler partier och fler olika grupperingar som kandiderar i valet, så är det mycket tydligt ett val mellan två aktörer. Det är ett val mellan lag och rättvisa och koalition och medborgarkoalitionen. Och det är de alla fokuserar på i sina analyser. Med undantag såklart. Och det är mycket uppenbart att lag- och rättvisas valkampanj siktar på att mobilisera mot Donald Tusk till exempel. Han kommer upp i varenda tal, i varenda valklipp och sånt. Han målas upp som förrädare och vartannat en rysk, tysk eller EUs marionettdocka som rent av ond. Och det är väldigt tydligt budskap som pumpas hela tiden mot de egna väljarna. På oppositionssidan är det gemensamma budskapet att valkampanjen det är också negativt budskap. Där handlar det om att få bort lag och rättvisa från makten. Valet målas upp som avgörande och det är det som Nick sa, det upprepas också väldigt mycket. Det här är ödesdigert val för Polen. Och lag och rättvisa är den gemensamma fienden, tydligt.
Så från båda hållen handlar det mer om att avskräcka väljarna från att rösta på Kaczyński eller Tusk, snarare än att positivt få dem att rösta på det egna partiet och på de egna politiska förslagen. Och sen ett sånt tydlig manifestation av polariseringen i valkampanjen är partiledardebatter, sånt som vi är vana här att ha här i Sverige. Det kommer förmodligen inte vara någon partiledardebatt. Polsk media, polsk statlig media är lagligt bunden att hålla en partirepresentantdebatt. Det står inskrivet i lagen. Och nu har de sagt att de kommer anordna en sådan på måndag. Men om Kaczyński kommer dit, då blir jag väldigt, väldigt förvånad. Och Tusk har sagt nu att eventuellt, vi får se, det skulle bli något väldigt nytt om de två möttes i en debatt. Sen kommer det inte vara någon debatt utan frågor, men det är en annan sak. Så vad händer efter valet? Polarisering som fenomen förutsätter två poler. Alltså det är en dynamik mellan två poler. Ett relationellt fenomen på det sättet. Det är en relation mellan de två. Och båda grupperna som jag har försökt visa är delaktiga i det här. Det är inte så att det är bara lag och rättvisa som man ofta hör. Men det betyder inte att de är lika delaktiga i det här. Det är inte en symmetrisk relation. Det är en relation men inte en symmetrisk sådan. Och där måste man säga att de som sitter vid makten sätter tonen. De har mer ansvar för den politiska diskursen. Och särskilt om de kontrollerar statlig media. Det kan man inte titta bort ifrån. Så på det sättet tycker jag att det är rimligt att säga att det är lag och rättvisa som sedan 2015 får stå för den extrema uppdelningen av det politiska samhället. De får ansvara för det, eller mer i alla fall, än andra sidan. Men nu när den intensiva valkampanjen har lagt sig, och det är ju inte konstigt att man i valkampanjen polariserar mer, det händer i alla samhällen. Men däremot när man redan från början är så extremt polariserat, så blir det väldigt problematiskt. Men efter valkampanjen då, får man se om vinnarna i valet kommer ta ansvar för hur och om den här diskursen förändras. Om de vill förändra den. Och just nu i slutspurten av valkampanjen så försöker oppositionen markera, och det är en ny trend. Det var inte så i början av valkampanjen, men nu i slutspurten så har de försökt markera att de står för hopp och försoning. De har försökt verkligen markera att de vill inte hämnas. De vill stå för ett nytt Polen. De vill avsluta det polska kriget som man brukar prata om. Och det var väldigt tydligt i den stora demonstration som ägde rum i söndags i Warszawa. Där symbolen var ett hjärta. Och då ska det vara den enande symbolen. Och varma känslor, inte hat. Men det är klart, det kommer ju upp även uttalanden om att de skyldiga måste ställas till svars. Men man i fall nu försöker skilja på beslutsfattarna, alltså de politiker från lag och rättvisa, och deras väljare. Alltså det är inte de som ska ställas till svars för hur de röstade eller vad de tycker. Men som jag sa, att bryta den toxiska polariseringen är väldigt svårt. Det vet vi från andra håll i världen. Och det är därför att den sipprar verkligen ner. Den genomsyrar relationer på alla nivåer. Och därför blir det väldigt, väldigt svårt. Det räcker inte bara att man ändrar på språket där uppe, utan det måste ske på alla nivåer. Så ifall oppositionen vinner så är det upp till bevis om de lyckas vända den trenden, så som de nu hävdar, eller försöker i alla fall blicka åt det hållet. Men för att visa lite på den optimistiska möjligheten, så finns det sätt, och det finns projekt i Polen som på alla dessa nivåer försöker få igång någon slags avpolarisering, alltså att försöka motarbeta polariseringen. Och där, om man tittar på den partipolitiska diskursen, det är ju det jag sa, att det som behövs, eftersom det mest problematiska är att det är bara en skiljelinje som dominerar hela uppdelningen, så där handlar det om att introducera andra frågor som kan skär på tvären mellan blocken. Som kommer göra olika andra sätt att alliera sig. Det kan handla om ekonomiska frågor, det kan handla om Polens relation till Ukraina, det kan vara olika frågor som kan göra att man inte bara ser de andra som dem, oss som oss. Medielandskapet är den andra nivån jag pratade om, som måste också förändras. Och förutom att
ändra på och avsätta partipolitiskt tillsatta chefer för statlig media. Det är en sak som oppositionen har sagt att det är det första de kommer göra ifall de vinner. Och det känns som en rimlig åtgärd kanske. Men det finns också projekt att bryta upp kommunikationsbubblor. Och det här är inget som bara Polen har problem med. Det har vi problem med även här i Sverige. Att olika medieplattformar pratar bara till sina egna med sitt budskap utan att konfronteras med andra argument. Och här finns det ju väldigt intressanta försök att göra detta. Att publicera debattartiklar och analyser på varandras domäner för att utsätta läsare för andra argument som de kanske inte är vana att höra. Så det finns ju sådana försök. Sen när man kommer till den sista nivån då, så måste man skapa förutsättningar för människor och för frivilliga organisationer att mötas och samtala över blockgränser, över den här tydliga skiljelinjen. Och även här finns det en massa väldigt påhittiga initiativ. Polackerna är fantastiska på att hitta på sådana här initiativ. Och här bland annat det som jag vill lyfta i en organisation som heter Stiftelsen för den nya gemenskapen. De är kurser i hur polacker kan mötas trots uppdelningen. Och deras specifika syfte är att avpolarisera. Och där är det väldigt talande att de bland annat hämtar metoder från länder som arbetar med försoning efter inbördeskrig. Alltså det är så pass illa att det är där man måste titta för leta efter inspiration för hur vi kan mötas i ett samhälle. Så för att sammanfatta, yes. Valet den 15 oktober sker i ett extremt polariserat Polen. Och valkampanjen, kanske inte förvånansvärt, spär på den här splittringen. Men det finns hopp och det finns växande medvetenhet framförallt på olika nivåer och bland olika aktörer. Att det är nödvändigt att motverka den toxiska polariseringen bland polackerna oavsett valresultatet. Tack så mycket. Tack så mycket, Katarzyna. Väldigt intressant. Jag lämnar över direkt till vår andra talare. Maciej Zaremba. Varsågod, Maciej. Tack så mycket. Tack för inbjudan. Jag kanske ska säga en sak direkt, att det här valet kommer inte vara ett rättvist val. Och det beror på ett, regeringens enorma övertag när det gäller propaganda. Det är inte, alltså man använder statliga medel för att befordra det egna partiet. Det kanske inte har framgått, men statsföretag som är ganska många, och jag menar oljedistributörer, Statens järnvägar, Posten, deltar i valkampanjen genom en listig konstruktion. Och där det inte finns någon möjlighet att kontrollera hur mycket pengar de spenderar. Det är för det första. För det andra, bara för att ge ett exempel, alldeles nyligen så briserade en enorm skandal som har att göra med polska visum. Alltså, man kan väl säga att PiS kom till makten genom att skrämma med 37 flyktingar från Syrien för 8 år sedan. Nu visade det sig att PiS regeringstjänstemän har utfärdat ungefär 250 000 visum till människor från tredje världen. Och det finns starka misstankar om att detta har skett mot betalning. Min poäng är att alla i Warszawa talar om det. Men det är stort sannolikhet att vår tredje polack inte ens har talas om den här skandalen. Eftersom de bara ser på statstelevisionen. Så att, och jag har bott i kommunistpolen i 18 år, men jag har inte ens då sett en sån vulgär och hatisk kampanj som den som pågår i statliga media. Och där det inte finns motvikter, eftersom Polen är, vad ska vi säga, medialt uppdelat också. I samband med valet så har man också en folkomröstning, 4 frågor, som är alla så formulerade att man måste svara ja. Till exempel,
Är du för att polska statsföretag säljs ut till utländska intressen varmed polackerna förlorar kontrollen över sitt näringsliv? Är du emot att man höjer pensionsåldern till 67 år och så vidare? Och oppositionen har stora problem med att hur man ska göra med det här, för att deltar man, alltså, så fort man hämtar röstsedeln så räknas det som om man hade röstat i denna folkomröstning, även om man river sönder röstsedeln. Så det är väldigt listigt genomfört, måste jag säga. Jag har nu försökt förbereda mig för det här genom att försöka illustrera den här polariseringen i litterär form. Jag tänkte skriva en liten novell om vad som händer i huvudet på en pissväljare som av misstag har gått med det stora hjärtetåget i söndags i Warszawa. Vad han hör och vad han tänker. Och det blev ett stort misslyckande, alltså blev pekoral, den här novellen. Och jag förstod så småningom varför. Det är för att i det korta formatet så går det an att åskådliggöra tankar och idéer. Men den här personen i min novell, han eller hon hade i stort sett bara känslor och intressen. Och det är någonting annat. Det är därför jag har lite problem med den här Gantan-skalan. Det är för att den handlar om övertygelser. Det handlar om idéer. Jag tror att den polska politiken är faktiskt postideologisk. Enligt samma undersökning som Katarzyna refererade så finns det ganska många människor som röstar på PiS fast man ogillar deras abortförbud, man ogillar deras nationalism, man ogillar deras hets mot homosexuella. Men man röstar ändå med plånboken. Därför att, som de här forskarna formulerade, de här 1000 zlotyna får jag nu. Och partiet som lovar att reformera sjukvården, det kanske de fixar, kanske inte. Det har aldrig lyckats tidigare. Alltså en cynisk inställning. Man befordrar någonting som man själv tycker är ont därför att skjortan är närmast kroppen. Och det intressanta med den här undersökningen är att de menar att PiS mycket medvetet eldar upp cynismen eller likgiltigheten eller symmetrismen som det kallas. På engelska tror jag whataboutism. Ja, vi är faktiskt korrumperade, men vem är inte det? Och egendomligt nog så är det inte så att det här sättet att tänka drabbar båda sidor symmetriskt. Utan det drabbar i det här fallet den liberala oppositionen. Jag ska bara säga varför jag har problem med den här Gantan-skalan. Konfederationen hamnade längst ut till höger där. Men de anser att det är en osannolik blandning av konservativa och extremt, alltså libertarianska idéer skulle jag vilja säga. Och jag tror inte att det här partiet är egentligen det bästa exemplet. Det har ju varit uppe i 20% i mätningarna. Det bästa exemplet på det postideologiska tillståndet, eftersom de kan hända precis vad som helst. Dess ledare Mensen har ertappats med att säga att vi vet precis vad vi ska säga för vi har undersökt det vetenskapligt. Politik är nämligen vetenskap. Vårt budskap ska vara: vi vill inte ha judar, vi vill inte ha bögar, vi vill inte ha skatter och vi vill inte ha EU. Ja, de har 10%. Och då säger man, jaha, det är en antisemit som har fått 10%. Nej, inte nödvändigtvis. Jag har läst hela talet där han sa det här. Han sa att ni förstår, politik handlar om att man ibland måste säga ganska fasansfulla saker och osmakliga, men det är så det fungerar. Så vi har gjort en undersökning och kommit fram till att det är de här fyra, det var femte som han ogillade, EU, ja. Så måste man säga, för det är samma mekanism som klick på Twitter. Så att jag inte alls, med få undantag så är det få i den här koalitionen, konfederationen, som,
som verkligen kan beslås med några ideologiska övertygelser. Utan det är utpräglad. Mensen är en utpräglad maktmänniska. Han vill komma in i parlamentet, och vad han gör sen, det får framtiden utvisa, men han har stora ambitioner. Och tyvärr, eller inte tyvärr, men min analys är att det är ett misstag att tillämpa, vad ska vi säga, västerländsk statsvetenskap liksom ofriserat på de här länderna. För där saknas det partier med långa traditioner, och ideologin är skraltig. Det väldigt mycket handlar om maktintressen, och läser man politiska journalisters analyser, också de bästa, så får man huvudvärk, för det är bara name dropping. Vem vill sätta krokben för vem, och så vidare. Konfederationen vill att föräldrar ska välja skola, vill att staten ska inte ha några som helst synpunkter på skolundervisningen. Och då hamnar de till höger om PiS, som anser att staten har ett ansvar för att skolan ska meddela en nationalistisk undervisning. Så vad är höger och vad är vänster här? De gröna och liberalerna hamnar i samma grupp. Men jag känner ganska många gröna som anser att det krävs en diktatur för att genomföra den gröna agendan. Men jag tycker man ska vara lite försiktig med detta. Samma undersökning som Katarzyna redogjorde för visade också några intressanta saker, nämligen att det är betydligt flera än PiS-väljarna som anser att Polen under PiS-styre har vunnit i betydelse i världen. Och det har det ju i den meningen att det har varit föremål för rättegångar i EU-domstolen och ramaskri, inte minst i Sverige. Och här verkar det som om den polska polackernas mindervärdeskomplex var en väldigt viktig element i PiS-politik. Att det spelar nästan ingen roll hur vi ses, bara vi syns och måste tas hänsyn till. Det som jag tycker är mest deprimerande i det hela, det är att mentaliteten, och nu tänker jag på inte på de övertygade PiS-väljarna, för de är i någon mening ideologer, utan på de här 20% som kan avgöra det här valet, som enligt Sadurski med flera har intagit en cynisk inställning. Det spelar ingen roll vem som har makten, huvudsaken att jag får mina pengar. Jag bryr mig inte. Det här går över mitt huvud. Alltså den stora likgiltigheten i mitten, som är väldigt volatil och som i sista stund före valet kan bete sig lite hur som helst beroende på vad som inträffar. Hade jag något mer att säga? Jag kan väl säga någonting. Jag ska fatta mig kort för jag kanske får återkomma, men om det finns något hopp. Polen har 105 städer, alltså formellt. Och sen under det så är det köpingar, och då blir det en annan administrativ ordning. I städerna väljer man borgmästare som i Frankrike i ett direkt personval. Av dessa 105 städer så har regeringspartier makten i 5. Och det är inte så att det är oppositionen som har makten i resten, utan det är oftast opolitiska eller partilösa borgmästare eller några som har lämnat sitt parti och som har vunnit förtroende om att administrera den här staden på ett vettigt sätt. Hela den här enorma flyktingvågen från Ukraina som Polen tog emot på ett fullständigt beundransvärt sätt var inte regeringens förtjänst, utan det var städerna som tog hand om allting, inklusive finansieringen med lite bidrag från staten. Och det är väl ändå gå till historien som en enastående gärning. Så att mitt hopp står här till
att det urbana Polen växer. Och sen, om jag ska säga någonting kritiskt, så apropå den här polariseringen, så är det ju sant att, och det är lite svårt att föreställa sig i Sverige, att stora väljarskaror kan känna sig förolämpade av, alltså existentiellt, av en politisk diskurs. Inte i den meningen att, att de andra säger att du har fel idéer, utan att du är dum i huvudet. Eller hänger inte med i din tid, eller är en bundlurk som man inte behöver ta på allvar. Och det är dessvärre en verklighet som jag har försökt skildra tidigare i några artiklar, att den här uppdelningen stad och land har ett feudal undertext. Alltså det finns ett genuin förakt för bundlurken. Och under de senaste åren så har det för första gången i Polens historia kommit ett antal monografier om bondeklassen. Vilket är oerhört intressant. Och till och med för mig som trodde mig vara någorlunda kunnig, så var det fullständigt hisnande att se, vilket polackerna inte inser, att Polen har varit ett slavsamhälle. Det har varit en kolonialmakt. Det, vilket dyker upp nu i samband med Ukraina. Jag tror att Stefan kommer in på det. Men det har också varit ett slavsamhälle. Och det är slavarnas barnbarn som röstar på PiS. Tack. Tack så mycket, Maciej. Vi går vidare till vår tredje talare. Min kollega på Utrikespolitiska institutet, Stefan Ingvarsson. Hej. Jag arbetar som analytiker på Centrum för Östeuropas studier och kommer att behålla det perspektivet när jag talar om valet i Polen. Det vill säga, jag kommer utgå ifrån utrikespolitiken. Jag skulle vilja säga som en inledning innan vi talar om hur utrikespolitiken har politiserats under den här mandatperioden och i den här valrörelsen, så skulle jag vilja säga att den här mandatperioden har utan jämförelse inneburit de största utmaningarna utrikes- och säkerhetspolitiskt för den polska republiken sedan demokratin återinfördes i decennieskiftet 80-90-tal. Alltså utan jämförelse någonstans. Och under den här mandatperioden har det ändå rått en bred konsensus kring några av de utrikes- och säkerhetspolitiska linjerna, innan vi går in på det som har politiserats. Stödet till Ukraina, både det militära stödet, det politiska stödet och mottagandet av den största andelen av flyktingarna från kriget i Ukraina, över 1,5 miljoner registrerade individer. Polens plats i NATO och andra västliga samarbetsformer, bland annat de samarbetsformer som gett stöd till Ukraina, och satsningarna på landets försvar och inställningen till regimerna i Belarus och Ryssland. Och det här behöver poängteras, för att när vi tittar på retoriken och när vi tittar på hur retoriken politiserats och hur en del av det förtroende som har funnits för Polen som aktör dragits in i dessa politiska strider, tar vi ett steg tillbaka så har utmaningarna aldrig varit större, och det har ändå funnits en konsensus. Så det är ljuset av detta jag skulle vilja titta lite noggrannare på några av de kriser som vi dragits med. Den första är Belarus. Det finns historiskt en belarusisk befolkning i Polen, i gränslandet. Den har enligt de som själva upplever sig, uppfattar sig och registrerar sig som belarusier, uppgått till ungefär 50 000. Personer. Det här gränslandet mellan det katolska och ortodoxa har ju funnits sedan medeltiden och är en del av den polska verkligheten. Den här belarusiska minoriteten har mer än fördubblats. Ungefär efter den intensifierade repressionen som följde efter det senaste stulna presidentvalet i Belarus, så flydde ungefär 100 000 belarusier till Polen. Av dem har ungefär 50 000 fått
registrerade uppehållstillstånd. Men det finns också ett antal tiotal tusen studenter och andra belarusier som vistas på andra typer av visum och former. Och det polska ytterlighetspartiet Konfederacja, som både Katarzyna och Maciej refererat till, har politiserade väldigt snabbt stödet till Belarus, både det politiska stödet från regeringen. Man tyckte inte att Polen skulle ta ställning i förhållande till Lukashenka eller Tichanowskaja. Vi ska inte lägga oss i våra grannländers inre angelägenheter, och vi ska framförallt inte ta emot belarusiska flyktingar. Och tittar man på en mikronivå, så i de skolor där belarusiska haft en trygg ställning, de skolor på just i gränslandet mellan Polen och Belarus, där det har funnits väldigt starkt skydd för minoritetsrättigheter, så har Lag- och rättvisepartiet då påeldade, skulle jag säga, från Konfederacja högerifrån, försökt att trycka på skolledningarna för att sänka det belarusiska språkets status i dessa skolor. Bara som ett exempel på hur de här frågorna sen politiserats. Men det här var ju ingenting jämfört med vad som skulle komma sen, när Lukashenka hotade att dränka Europa i flyktingar och droger, vilket han gjorde i ett uttalande i juli 2021, varpå under de närmaste 3 månaderna över 30 000 utomeuropeiska flyktingar försökte ta sig över gränsen mellan Belarus och Polen. Och vad man än tycker om hur den polska statsapparaten reagerade på detta, så måste man säga att det här är en av de största utmaningar som något europeiskt land har varit med om under de senaste 5 åren. Det är en humanitär kris, ett humanitärt katastrofläge som används som en hybridkrigföring mot ett NATO-land och ett EU-land av Belarus. De närmast berörda länderna, Polen, Litauen och Lettland, kallade detta just för hybridkrigföring. Försökte verkligen få stöd i Europa, och det här stödet pendlade lite. Så både inrikespolitiskt och utrikespolitiskt var det väldigt svårhanterat läge. Den polska regeringen gjorde, som sen kraftigt kritiserades, var att man införde man införde undantagstillstånd, och sen så införde man en skyddszon längs gränsen där varken journalister eller människorättsförsvarare hade rätt att kontrollera hur de polska olika gränsövervakningsstyrkorna, men också regelrätta militära styrkor som sattes in vid gränsen, hur de hanterade situationen. Och därför fanns det ingen kontroll. Det fanns ingen demokratisk insyn i hur det här läget hanterades, och mycket snabbt började ju ganska fruktansvärda fall att rapporteras. De första dödsfallen kom under vintern. Sammanlagt blev det 37 dödsfall, och över 300 personer saknas fortfarande av de som tog sig in i Belarus och som har försvunnit i... de kan befinna sig någonstans i väst idag. Men 300 personer är saknade. Tonläget i den inrikespolitiska debatten eskalerade jättesnabbt. Och det fortsätter. Till exempel bara för några månader sedan, när Duda tackade de väpnade styrkorna som hade deltagit i denna manöver, så sa han: tack till alla som tjänstgjort vid gränsen trots återkommande attacker från en uppsjö av dårar och förrädare. Så uttryckte sig Polens president om de som kritiserade insatserna vid gränsen. Men tonläget har varit lika högt inom oppositionen, skulle jag säga. Janina Ochojska från Medborgarplattformen, EU-parlamentariker, sa i ett uttalande i EU-parlamentet att styrkornas agerande var inspirerade av bödlarna i de tyska och sovjetiska lägersystemen. Och där någonstans befann sig tonläget kring den här otroligt svåra krisen. Det fanns inget förtroende varken i det polska civilsamhället för de insatser som gjordes vid gränsen. Regeringspartierna införde en retorik där varje kritik likställdes med förräderi. Och där varenda kritiker
egentligen stämplades som en nyttig idiot åt Lukashenko eller Putin. Och i det här läget var det väldigt svårt både att bedriva en enhetlig linje utrikespolitiskt, inrikespolitiskt. Det var egentligen vid det här läget skulle man säga som den patologiska klyfta som Katarzyna tidigare beskrev inrikespolitiskt verkligen blev en del av utrikespolitiken på allvar. Den har funnits där hela tiden. Jag ska säga att under den period som jag tjänstgjorde för Sverige i Moskva 2015-2020 var det anmärkningsvärt till exempel att ambassaden, den polska ambassaden, och man kan nog säga att Moskva är en av de absolut viktigaste utlandsmyndigheterna för den polska republiken. Den ansågs vara så politiserad så att inget annat EU-land samarbetade på någon högre nivå med de polska diplomaterna. Det fanns några, jag vill verkligen understryka, att det fanns några lägre 30-åriga diplomater med ansvar för till exempel mänskliga rättigheter och annat som faktiskt var väldigt anständiga och kunniga personer och som vi hade nära kontakt med. Men själva ambassadledningen hade mer i uppgift att låta som en grämelser från en polsk krigsveteran inför en publik som var lite oklart vilka de egentligen var. Och den här sorgliga nedmonteringen av den polska diplomatin som Polen har varit väldigt stolt över under de här 30 åren av demokrati och den kraftiga politiseringen av tillsättningen av de högsta diplomatiska tjänsterna är en del av hela den här frågan. Nåväl, allt detta hamnar i skuggan av Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina, det största kriget i Europa sedan 1945, och då är det väldigt viktigt att poängtera att Polen gränsar både till den kraftigt militariserade ryska exklaven Kaliningrad, till Belarus som sedan åtminstone 1,5 år tillbaka de facto är militärt integrerat, eller man skulle också kunna säga militärt ockuperat av Ryssland, och till Ukraina självt då. Polen har under den här tiden skickat ungefär en tredjedel av hela sin vapennational och militära teknik, militära utrustning till Ukraina, lite beroende på hur man räknar. Räknat i kronor och ören ligger Polen på 5:e plats bland de länder som skänkt störst militär hjälp till Ukraina. Ungefär dubbelt så mycket som Sverige. Bland länder med högst bilateralt stöd där även andra former av stöd, humanitärt stöd, ekonomiskt stöd, räknas in så ligger Polen lite beroende på hur man räknar, vilken period man tittar på och om det är kortsiktiga eller långsiktiga åtaganden så ligger Polen på 6:e plats med ungefär 0,7% av Polens BNP. Och även här ligger man då långt högre än till exempel Sverige. I den ligan leder ju, som ni kanske vet, Norge. Och på många sätt har ju stödet till Ukraina varit tillfället då Polen kunde visa upp ett annat ansikte. Efter att ha, precis som Maciej påpekade, i stort sett skapat problem i nästan alla EUs inre processer och upplevt som en partner som bråkar för bråkandets skull, för att bli sedd, för att höras, för att märkas, för att ha betydelse, så uppfattades Polen plötsligt som navet och kanske den viktigaste kuggen i det västerländska stödet till Ukraina. Det är genom Polen som flyktingar lämnar Ukraina till största delen. Det är genom Polen som politiker reser till Kiev för att träffa den ukrainska ledningen. Det är genom Polen majoriteten av vapnen som väst skänker till Ukraina kommer. Därför är det för många polacker smärtsamt, kanske överraskande, kanske inte överraskande, men ganska anmärkningsvärt om man tänker i termer av hur länder upplevs på den internationella arenan, att den sittande regeringen har valt att politisera detta stöd. Och det handlar förlåt, jag ska bara ta en sipp vatten. Det handlar framförallt om två tillfällen när den polska regeringen vänder i sin politik. Den 12 september vidhåller premiärminister Morawiecki att embargot på ukrainsk spannmål kommer att fortsätta gälla.
kanske för alltid. Vi kommer inte att tillåta att Ukrains spannmål destabiliserar den polska landsbygden. Detta upplevs ju av många internationella kommentatorer som en del av upptakten till valet. Och jag tror att många i väst lugnade sig och tänkte att det här är verkligen spel för gallerierna, en del av valrörelsen. Men ungefär en vecka senare, 20 september, går den polska regeringen också med Morawieckis ord ut med: vi skänker inga mer vapen till Ukraina, nu ska vi beväpna oss själva. Så med en veckas mellanrum kommer dessa två väldigt starka uttalanden som leder till en, i alla fall i retoriken, diplomatisk kris mellan Polen och Ukraina. Zelensky uttalar sig väldigt hårt. Andra företrädare från ukrainska ledningen uttalar sig väldigt hårt. Morawiecki återkommer till talarstolen och säger: våga inte kränka polacker, med orden riktade till Zelensky. I och med att parlamentsvalet sammanfaller med en så kallad folkomröstning, som ni tidigare har nämnt, så vill jag ju även då nämna en av de andra frågorna. Det är viktigt att säga så kallad folkomröstning, eftersom ingen av de här frågorna hade godkänts i ett liksom första terminsseminarium på en samhällsvetenskaplig utbildning någonstans i Europa. Det vill säga, frågorna är så ledande så att de skulle aldrig på något sätt kunna ingått i en enkät eller någon sociologiskt, med sociologisk metod, godkänt metod. Och nu ska jag direkt översätta från polskan. Stödjer du mottagandet av tusentals illegala migranter från Mellanöstern och Afrika i enlighet med de tvångsmekanismer om relokering som åläggs oss, åläggs i för mjukt när det gäller Narzuca, som tvingas på oss av den europeiska byråkratin? Så, denna fråga ska polackerna svara på i folkomröstningen. Och därmed så kommer ju flyktingfrågan tillbaka då. Det finns ännu inget val parlamentariskt, regionalt eller EU-parlamentariskt där lag och rättvisa inte politiserat migrationsfrågan. Den är liksom i deras verktygslåda alltid och har varit det från början. De betraktas ju också som ett av de mest migrationskritiska partierna i Europa tillsammans med Viktor Orbáns Fidesz. Och därför så är det väldigt intressant att den här skandalen då exploderar, som Maciej redan har nämnt, och som har lett till att rättschefen på polska UD har fått avgå, men ingen ännu politiker har fått avgå. Vi vet att Polen utfärdade ungefär 200 000 utomeuropeiska arbetstillstånd förra året. Mest av alla Schengenländer, nästan lika mycket som nästan alla Schengenländer tillsammans. 350 000 visum till medborgare i vissa afrikanska och länder i Mellanöstern. Och när en polsk ambassadtjänsteman vid ett land i Afrika vittnade om att det stod ett stånd utanför den polska ambassaden där man kunde köpa färdiga visum genom att bara fylla i sitt namn och betala 5 000 dollar, så blev den här skandalen ett faktum. Och tyska och svenska migrationsmyndigheter säger att Polen idag, tack vare försäljningen av visum, men också för att man är den viktigaste transitleden, och då talar vi inte om gränsen i Belarus, utan överhuvudtaget polska flygplatser. Polen är det största transitlandet just nu för flyktingar till Sverige och Tyskland i hela EU. Och den här paradoxen är en del av den valrörelse som vi står inför nu. Jag ska runda av. Jag vill bara säga att det sista som jag undrar är ungefär samma sak som Katarzyna avslutade med. Det vill säga, hur ska det här se ut efter valet? Är det verkligen så att man kan öppna Pandoras ask och släppa ut de här antiukrainska stämningarna som hittills bara Konfederatia har stått för i den polska politiken, men som lag och rättvisa nu snappat upp för att hålla rent höger ut, för att försöka behålla väljare som riskerar att gå till Konfederatia. Kan man släppa fram den? Kan man också behålla förtroendet hos den ukrainska ledningen? Och på vilket sätt
kommer detta att drabba de ukrainska flyktingar som befinner sig i Polen? Vi vet att den slovakiska valrörelsen ledde till glåpord, till rent hat och hot mot ukrainare i Slovakien. Och det är kanske det allra sorgligaste, den allra sorgligaste konsekvensen av politiseringen av dessa frågor. Tack så mycket. Tack så mycket, Stefan. Du kan stanna kvar faktiskt. Och jag vill bjuda in Maciej och Katarzyna också för den här sista delen. Otroligt intressanta inlägg från våra tre talare. Det som slår mig bland annat är en rad paradoxer. Vi har ärligt talat fått en ganska distig bild av läget i Polen just nu, med politisering av flyktingfrågor och kriget och korruption i visumskandalen och den här djupa polariseringen som vi hörde så mycket om från olika perspektiv. Men det här är ett land som har växt väldigt snabbt ekonomiskt de senaste tiderna, som jag var inne på i början, vilket inte brukar främja politisk oenighet och polarisering. Tvärtom. Och dessutom är Polen så väldigt centralt och strategiskt placerad i den pågående förändringen i den europeiska maktkartan, så att säga. Så det är en fascinerande paradox, tycker jag, kring den nuvarande polska situationen. Jag är benägen att gå direkt över till fråga från publiken, om inte någon här har någon särskild kommentar kring någonting annat som någon sa i diskussionen. Ja, jag kan väl säga en sak. Varsågod. Nu har jag råkat bo i Polen i 6 veckor sammanhängande, det längsta på väldigt länge, och tvingas läsa tidningar. Och, alltså, går man på gatan så är det ett ganska normalt samhälle. Inga våldstendenser, folk är vänliga, åtminstone i Warszawa som är ju ett liberalt fäste. Öppnar man tidningen så är det som att Hades portar slås upp rakt i ansiktet på en. Och det senaste som har hänt nu plötsligt att bensinen tar slut i Polen. Och det beror på att det statliga oljeföretaget, som är mycket nära allierat med regeringspartiet, har chocksänkt bränslepriserna. De absolut lägsta i Europa kostar, vad blir det, 15 kronor liter ungefär. Som är en del av valkampanjen. Jag tror att det är så här att i det här valet så går peace all in. Alltså vi kan tänka oss vilka utspel och vilka grepp som helst, inklusive vägran att lämna ifrån sig makten om man förlorar. Och det beror bland annat på att under de här 8 åren så har PiS använt regeringsmakten till att besätta 100 000-tals positioner i kommuner och i staten med eget folk. Så dessa människor är där inte på... Det första man gjorde för övrigt när man kom till makten, det var att avskaffa kravet på att man skulle uppfylla vissa kriterier för att till exempel sitta i styrelsen för ett statsföretag. Ja. Det betyder att det finns 100 000 personer som är inte bara beroende av valresultatet för sin utkomst, men som också kan räkna med rättsliga efterräkningar ifall PiS förlorar valet. Därför att korruptionen har till och med opinionsundersökningar, till och med bland medlemmar eller anhängare hos PiS, visar att folk anser att korruptionen har ökat de senaste åren. Så att det är farligt för det här partiet att lämna ifrån sig makten. Mm. Och det är inte det normala i en demokratisk stat. Så vi får vara beredda på otäcka utspel. Låt oss gå över till publiken nu. Vem vill ställa första frågan? Vi har en person här och vi har en mikrofon som kommer till dig. Säg jättegärna vad du heter och sen vara så koncis som möjligt med frågan så vi kan hinna med så många som möjligt. Hej, jag heter Mikael Larsson. Jag är nyfiken på vad ni kan säga om kyrkan.
som länge har ju varit så central i det polska maktspelet. Ingen av er har nämnt kyrkans något. Del i det här spelet. Kyrkan är en största mottagare. Alltså, kyrkan är en av de stora vinnarna på de två mandatperioder som Lag och rättvisa har styrt Polen. Det handlar om enorm transfer. Det handlar också om när man inför, utan att gå in på detaljer, man införde en speciell fond för pensioner för präster, framförallt eftersom präster undervisar i religion i polska skolor. Det finns en sorts hybridsystem där. Den fonden har kunnat användas av olika biskopar och hierarker, bland annat prelaten Rydzyk som driver radiostationen Maria, till hans olika projekt. Och mängden miljoner som förs över från den polska staten till katolska kyrkan har varit enorm. Och det är intressant, för tidigare har medborgarplattformen inte vågat rucka på kyrkans ställning, makt eller finanser. Men i den här valrörelsen har Donald Tusk varit väldigt tydlig med att dessa penningströmmar ska skäras av. Och det innebär ju, eftersom även han tittar på väljaropinionssiffror, att opinionen i Polen har svängt i denna fråga. Folk, även de som röstar på Lag och rättvisa, är trötta på korruptionen kring katolska kyrkan. Och korruption är bara en dimension av det. Så Polen är de snabbast sekulariserande länder i världen. Det går jättefort neråt. Och det har att göra med massa olika processer, men bland annat de svarta protesterna, kvinnornas protester i Polen, där kyrkan var väldigt stark för den skärpning av abortlagen. Det var ju väldigt tidigt åt det hållet som Lag och rättvisa blickade när de gjorde det. Och sen också pedofilskandaler i kyrkan som har varit väldigt stort genomslag. Så det går väldigt fort. Så det är också att en lyhördhet inför väljaropinionen. Brev på posten så ordnade dessutom ett antal präster i södra Polen en gruppsexorgie med en manlig prostituerad häromveckan som urartade efter att de hade tagit för mycket Viagra. Och polisen fick tillkallas. Och det som var speciellt och som upprörde många var att en av deltagarna hade tappat medvetandet, men de andra prästerna ville inte släppa in sjukvårdspersonalen eftersom de var rädda om sitt rykte. Fascinerande. Vilket i Polen i motsats till Sverige är ett lagbrott. Ja. Man är skyldig att bistå en nödställd. I samma fråga, alltså länge så kunde man tro att till exempel PiS inställning i abortfrågan motsvarar opinionen bland deras väljare. Men jag tror att det är långt ifrån sant. PiS inställning där är en del av kohandeln med kyrkan, det vill säga det är så man betalar stödet. Men det finns oberoende undersökningar som visar att 90% av polackerna anser att staten ska inte lägga sig i det här. Och då är jag tillbaka på vad jag sa tidigare, att många röstar på PiS trots den inställningen. Vi har en fråga här någonstans. Här. Mikrofon, komma. Börje Risengård, relationen, eller ska jag säga frånvaron av relation till Bryssel, som är både politiskt och mycket ekonomiskt intressant. Ja, jag hade tänkt undvika den därför att det var liksom en separat kvart. Men vi kan väl säga att med den nuvarande regeringen i Slovakien så skulle det ju vara väldigt bra för EU-samarbetet om Polen fick en regering som inte satte sig på tvären. För att den senaste tiden så har Polen verkligen obstruerat de flesta processer. Nu senast till exempel det flykting- och asylpaket som EU-länderna försöker enas om, där ju Polen och Ungern har satt käppar i hjulen. Jag skulle bara vilja säga att jag har varit ganska mycket i Bryssel det senaste året, och det som ändå inger hopp när jag lyssnar på hur olika EU-diplomater talar om Polen och Ungern, så säger de: Polen
har en absolut partidisciplin. Där finns det en idé om varför Polen har vissa statsintressen i olika processer. Medan Ungern verkar företräda, om inte ryska statsintressen, så olika delar av olika konglomerat inom den ryska maktsfären, inklusive Gazprom och olika enskilda oligarker. Och de kan företräda dem på sammanhållet. Alla ungrare företräder en oligarks intressen, eller vissa ungrare verkar vara köpta av en oligark och företräder dessa intressen. Så på det sättet vill jag ändå särskilja hur Polen och Ungern uppfattas i Bryssel, och framförallt i relation till Ryssland. Alltså, Ungern uppfattas i korridorerna i Bryssel som en Mädchen für alles för ryska intressen, som är till salu på varje sätt. Det kan vara värt att nämna att PiS-regeringen har varit beredd att betala ett oerhört högt ekonomiskt pris för att inte lyssna till EU när det gäller rättsstaten. Alltså, det handlar om den här, vad kallas den här fonden? Rekonstruktionsfonden. Rekonstruktionsfonden. Jag minns inte hur många miljarder euro det är, men det är enorma pengar. Och där har man satt, då har man vägrat att ta tillbaks en del av reformer av rättsväsendet, trots att man då offrar dessa pengar. Och för mig är det en signal, vilket andra har också påpekat, att samma sak som i Ungern, att det fullständigt centrala för en makthavare som Kaczyński och hans parti, det är att ha kontroll över rättsväsendet. Det var det första man gjorde när man tog makten. Och det är där man har varit som mest envis och konsekvent. Och jag tror att där är det är faktiskt någon slags modell för hur en demokrati kan krypa in mot auktoritär riktning, nämligen att det folkliga medvetandet om vikten av oberoende domstolar är extremt svagt i Polen. Men det är också mycket svagt i Sverige. Vi har gjort en undersökning om det här, där eleverna fick ta ställning till olika påståenden. Och när man ställde samman deras svar, så beskrev de inte det svenska statsskicket, de beskrev det ungerska. De trodde att justitieministern kunde påverka ett domstolsbeslut och att det var okej. 400 miljarder kronor står det i mina anteckningar, förlorade Polen. Ja. Jag är lite benägen att ta några frågor tillsammans nu, så att vi hinner med. Men vi tar från där. Ja. Per Trehörningen, jag sitter i OSCE-nätverket i Sverige. Du var inne på det angående det här med domstolsväsendet. Det var ju frågan om att domare och högsta domstolen skulle avsättas eller inte kunna tillträda. Har det gått i stor fullständigt? Skulle veta vad som hände där? Med högsta domstolen? Ja, och det uttaget rättsväsendet uttaget. Alltså, vi tar det direkt. Ja. Jag tror att den frågan kan jag inte svara på, men det som det har handlat om framförallt är en så kallad disciplinnämnd, alltså där man, och där har ju Polen vägrat rätta sig, där man kan praktiskt taget på frihand flytta på domare, vilket har haft enorm, vad ska vi säga, disciplinerande effekt på domarkåren. Men det måste också sägas att de polska domarna håller faktiskt stånd. Alltså, de har inte låtit sig, men somliga har låtit sig köpas, men när man utlyste ansökningar till det här disciplineringsråd, så kom det väldigt få sökande. Det var fortfarande skambelagt inom professionen att söka den tjänsten, som inte ansågs, alltså, eftersom själva organisationen inte ansågs legitim. Så att det tror jag, där har vi stor skillnad mot Ungern. Någon annan? Vi tar en annan fråga härifrån, tror jag. Precis. Yes. Hej, Kjell Lönnqvist heter jag från Schillerinstitutet. Jag är lite förvånad. Ni sätter ju inte in Polen alls i vad som händer i resten av Europa, utom när det gäller kriget i Ukraina. Jag menar, hela EU-byråkratin, resten av den västeuropeiska eliten stöder Donald Tusk.
Så det är väl inte så konstigt att Polen känner sig attackerade utifrån den synpunkten. Och sen är det ju om att den ekonomiska utvecklingen. Man kan jämföra den ekonomiska utvecklingen i Polen och i Tyskland. Tyskland genomgår just nu en snabb avindustrialisering på grund av en idiotisk energipolitik av den tyska regeringen. Det gör inte Polen. Polen är ju på ett motsatt håll. Tror ni inte att det har betydelse för hur väljarna ser på världen i Polen? Vi tar den här frågan direkt också, tycker jag. Kort svar. Jag tror det har betydelse hur Polen utvecklas i förhållande till Tyskland för hur väljarna förhåller sig. Det tror jag absolut har betydelse. Om vi, jag menar, vi hade en viss tid för våra anföranden, så det är klart vi skulle kunna tala om Polens plats i en bredare europeisk utveckling. Men kan vi bara nämna Slovakien, för att jag tänker att Ficos nu valseger tyder också på en viss cynism, en viss, man kan också kalla det för postideologisk hållning som Maciej gjorde. Det vill säga, Fico kom ju en gång till makten genom att säga jag är beredd att samarbeta med vem som helst som jag kommer att vinna med. Det här handlar om att jag ska styra och jag ska vinna. Och jag leder ett parti där det inte finns någon jag har inga ställföreträdare. Eller någon, det är en man, ett parti, ett Slovakien. Och den cynismen tror jag verkligen sprider sig i Centraleuropa i fler och fler val. Som egentligen inte, där ideologin och retoriken och den här hatet som Maciej har upplevt i tidningarna och i medierna, det är egentligen krusningar på ytan som ska visa att, att det inte finns en diskussion om ideologiska frågor. Jag kan kanske koppla ihop de här två frågorna. Det är ju, kom en undersökning där man tittade på vilka frågor som olika väljare för olika partier tyckte var viktigast i valet. Och där var det faktiskt både rättsväsendefrågor och Europafrågor som var, eller EU som en fråga då, eller som en riktning, eller vad man ska, de får ju bara en fråga att ställa, förhålla sig till, som medborgarplattformens väljare tyckte var viktigast. Så de låg över ekonomiska frågor, Ukraina-frågor, vilket var ganska förvånande kanske. Men det påverkar absolut valkampanjen på olika sätt då. Men det är inte så att det inte finns, att det inte spelar någon roll. Och även i retoriken på bland medborgarkoalitionen, där har man ju lyft i olika sammanhang de här bristande EU-medlen. Att det är ju det första de kommer göra ifall de vinner valet, så kommer de äntligen få tillgång till de här med pengarna för att göra olika slags investeringar i Polen. Och det kan man ju undra hur det kommer gå till. Men det är ju inte så att Europa eller EU-medel eller stöd från Europa eller brist på stöd från Europa inte finns som en fråga i Europa. Vi ska eller, kanske lägga till att tredje vägen, det vill säga koalitionen mellan PSL och Polen 2050, har under hela den här mandatperioden försökt att inta just den tredje vägen, en sorts mellanposition där man vill lugna de här konflikterna och tala om Europa och tala om de större frågorna. Någonting mer, Maciej? Nej, jag tycker allt är sagt. Ja, vi hinner med kanske en sista fråga i så fall. Längst tillbaka. Nej. Ska vi ta en till? Har någon en sista, sista fråga? Ja. Tre sista. Du. Yes, en mikrofon kommer. Lars Ekholm, säg någonting om det polska civilsamhället. Det anses ju i länder som Sverige och USA att det är väldigt viktigt för demokratins hälsostatus. Föreningslivet till exempel. Det ligger hos dig. Ja, det är en jättefråga. Ja. Tack. Absolut. Och det brukar man ofta prata om när man jämför Polen och Ungern till exempel. Att på många sätt så är utvecklingen ganska lik, eller utvecklingarna är ganska lika, men stora skillnaden är just civilsamhället. Så det polska civilsamhället är mycket mer robust, det är väldigt, väldigt aktivt och det ser man direkt om man åker till Polen. På olika sätt är det demonstrationer, det händer saker hela tiden.
Och folk engagerar sig på olika sätt. Så den där på uppfinningsrikedomen och påhittigheten som jag bara hintade mot när jag pratade, det syns verkligen överallt. Och det, vi har gjort lite jämförande studier mellan Polen och Ungern. Det är absolut inte på samma sätt i Ungern. Det är mycket, mycket tystare. Det är inte så att det inte finns initiativ att engagera människor på olika sätt, men Polen sticker definitivt ut på det goda sättet där. Så, ja. Jag skulle bara lägga till det Maciej tidigare sa om alltså Polen är ju ett mycket framgångsrikt decentraliserat land. Och vid sidan av civilsamhället brukar man framhålla två saker som är den stora segern sedan systemskiftet för 30 år sedan. Och det är 35 snart år sedan. Och det är de fria medierna som ändå trots politiseringen av medielandskapet ändå är starka. Det är decentraliseringen av landet och det är civilsamhället. Och jag skulle också säga att det märktes väldigt tydligt under när ett land tar emot 1,5 miljoner flyktingar, så är det den här typen av vad engelsmännen kallar resilience, uthållighet, som faktiskt ställs på prov. Och den som visade, och det, alltså Polens styrka framträdde under den här flyktingkrisen, och det är det lokala självstyret och det är civilsamhället. Det var inte staten, Polen, som tog emot 1,5 miljoner flyktingar, utan det var det polska civilsamhället och de polska städerna. Och vi ska ju då tillägga, jag brukar säga den här siffran så att ni ser det framför er, inte på landsbygden, men i de ungefär 100 polska städer som Maciej talade om, var vart tredje barn i tre barn i varje skolklass ukrainare under förra läsåret. Tre barn i varje skolklass. Okej, vi kanske ska avsluta det. Det här polska valet äger rum om 10 dagar. Det är klart att väldigt mycket vila på det. Både för polackerna själva och för vi övriga i Europa. Men vi är lite mer informerade om det ödesvalet nu. Tack till Stefan, tack till Katarzyna, tack till Maciej. Och tack till er för att ni kom.